ta på andra bara. Man blir så jävla framtung när man har den här. Ja, nu får du väga ner. Lugnt och fint bara. Lite, vet du. Åh, vad är det? Nej. Diagonalen. Det där är ju likadant. Vad slabb. Mycket fart! Abajo.
skönt. En liten mur där. Oh la la. Thank you.
kommer ihåg. Och ändå 1,5 ganska precis. Ja, det är en jävla 0,75 som jag har fått. Men samtidigt, och nu har jag tagit loss det. Om du klappar på mig, har du skruvat loss det här borta igen? Ja. Ja. Så, och så skulle hon där och flötta ner på. Thank you.
Men ta sådär, för den är lite för låg. Den reste sig lite när vi skruvade. Just nu är det jättebra. Sätt den på den här sidan och så får du fast den, så får vi kolla där borta. Den sitter här. Så blir det sämre. Ja. Det är för fan precis. Vi skulle egentligen ha inåt väggen lite grann. Men... ta en inne mot väggen också, fast på stocken. Så får du vinkeln i vinkel.
in the roof. So I thought I'd give you an update on the kitchen floor. My dad and I have been working on it for the last 2 days, and we removed the beams because they were just laying loose on top of the rocks. So we removed them, and then we removed the rocks underneath. Then we attached the beams to the walls, again with L brackets on either side. And then we added support underneath these three beams, and both me and my dad have been jumping on them and they don't move at all, so that's good. And today we've been working on these two beams, attaching them to the walls and then adding spacers underneath. The plan from the beginning was to have timber running along the beams all the way, but then my dad thought this is going to be cheaper to do it this way, and there's no point of having it going all the way. And then we put timber underneath, and then on top of that, we're gonna put some boards in tomorrow for each section like that. And then they're gonna overlap on that side all the way through. On top of the boards, we put the insulation, and it's about 24 centimeters right now, which is good. And so I'm really happy with the progress we're making, and hopefully by the end of it's Thursday today, so by the end of the weekend, I hope we have the floorboards back in.